fruar och barn du först ställer framför. Och jag ska behöva ryta som ett troll för att du ska fram med några vapenburna män och kvinnor. Jag är rest! Jag är Johan från Svealand och varit i Västerled och lidit stora förluster. Och det är sed att man tas emot väl. Men vi är inte välkomna. Nu är det som så, lille Johan, att nu är vi i Skåne. Jag är högre där uppe där ni svenskar bor. Det vill jag ta ett skit i. Det här är min makt. Vi är här på din mark för att skita på den i så fall. Du är här. Svenskjävel! Ja, två val. Antingen tar du dina kärringar och försvinner. Kärringar, tar du det grabben? Utan du blir lämnad på denna jord med näsan ner. Det är ditt val. Ta dina kärringar och bak till Fjollträsk där du kommer ifrån. Du borde använda din tunga till att slicka får i arslet när du talar. Jag har ingenting att göra med dina kvinnor. Tydligen är du mer kär i ditt land än kvinnor, så du börjar grava dig med andra delar ner i jorden. Jag tror att inte vi har något mycket mer att diskutera om att vi ska få ett tredje alternativ eftersom vi här i Skåne är faktiskt gästfria. Nej, det märks inte någonstans. Jag vill inte spilla så mycket av det här svenskblodet på min sköna skånska mylla. Det räcker med en. Ta hit din bästa krigare.